välkommen till ett nytt avsnitt med mig Elisabeth och Naturliv i Norr. Idag ska jag visa upp en ny brännare, gasolbrännare jag har. Och så ska vi jämföra den med min MSR Pocket Rocket 2. Som ni ser så är den lite större, den nya, mot min MSR. Det här är en gasolbrännare som heter Camping Mode for Flex XD F2. Jag öppnar upp den så får ni se hur den ser ut. När jag öppnar upp så har jag två sidor. Jag har en för brännan och en för stödet till kastruller eller stekpanna. Och den här flexar. Den heter flex, därför den heter flex kanske. Ska vi ta upp själva brännan. Här har vi den. Så ser den ut utan kastrullstödet. Det är alltså löstagbart. Och den här är även en piezotändare. Så jag ställer den där. Och så ska vi öppna upp MSR Pocket Rocket 2. Den har ett plastfodral, hårdplast. Här har ni den. Här sitter kastrullstöden på själva brännan. Dock har inte den här en piezotändare, utan den här måste du tända med antingen tändare, tändstickor eller tändstål. Så vi fäller upp den här. Här sitter benen så du vickar upp dem. Eller kastrullstöden, vilket du vill. Man vickar upp dem sådär. Så ser de två brännarna ut. Som ni ser så har du två delar på Camping Moon-brännan. Och här på MSR Pocket Rocket 2 så sitter allting i ett. Vi monterar på kastrullstödet på den här brännan. Där ser jag att jag får den rätt. Sådär. Ser ut sådär. Och så jämför vi med Pocket Rocket 2. Ni ser ju bara där skillnaden. Den är lite större. Den nya Camping Moon-brännaren. Camping Moon-brännaren är en, jag skulle säga nästan identisk brännare med Soto Wind Master 4 tror jag den heter. Den jag tittade på Naturkompaniet, där har de en Soto Wind Master 4. Och den här är exakt kopia av den. Men det jag har sett om Camping Moon-brännaren så är den exakt lika bra som den dyra Soto-brännaren. Och priset på den här brännaren på Amazon ligger på 407 kronor. Mot för MSR-brännaren den ligger på 660 kronor. Så den större brännare för billigare pris mot för MSR Pocket Rocket 2 som alltså är dyrare och mindre. Så vi ska ta och köra ett test på de här brännarna. Jag har 500 ml vatten här, alltså en halv liter, som jag ska koka upp och ta tid
på telefonen hur fort de kokar upp en liter eller 50 centiliter vatten varje brännare. Jag kan väl säga så här, måttarna på de här brännarna. Jag har alla data, jag har skrivit upp alla lappar. Den här brännan väger 73 gram. Och den här väger 91 gram. Så den är betydligt tyngre än Pocket Rocket 2. Den Pocket Rocket 2, som jag sa, har ingen piezotändare. Medans Camping Moon-brännaren har en piezotändare. Inte för att det säger mig någonting, men effekten på den här MSA, vi gör sådär. Effekten på MSA är 2,4 kilowatt, 2400 watt. Och på Camping Moon-brännaren är det 3,3 kilowatt, alltså 3300 watt. Förbrukningen på MSR-brännaren är 227 gram per timme. Medan på Camping Moon är den 180 gram per timme. Så den här förbrukar mindre än den här. Måtten på den här, när den är ihoppackad, då är den hög 7,8 cm. Vilka ner som ni ser. 7,8 cm hög är den. Den är bred 4,3 cm. Och i uppfällt läge så är den fortfarande 7,8 cm hög. Och i uppfällt läge så är den nästan 10 cm hög. Och 10 cm bred. Sen har vi Camping Moon i hopfälld. Så är den bred 4,5 cm. Och höjden är 8,5 cm. När man sen viktar ut den och ska använda den, så är den hög 8,5 cm. Och när man sen vickar ut den och ska använda den, så är den 9 cm hög. Och den är 14,3 cm mellan yttersta delen på kastrullstäderna. Så det var måtten. Jag kommer skriva måtten här nere också i beskrivningen om de här brännarna. Men jag säger, vi monterar på gasolen på MSR Pocket Rocket 2 och kör igång testet på den. Så där är det, jag monterar på brännaren på gasoltuben. Och den där jag ska göra är att hälla upp 500 milliliter vatten i min kastrull. Och så ställer vi den där. Tänker direkt under lampan. Sen kommer jag klocka ett stoppur här för att se hur länge det tar innan det börjar koka. Så där. Då ska jag vara beredd och klockan när jag startar den. Så jag slår på gasen och så tänder jag och startar klockan samtidigt. Då ska vi se hur länge det har gått. Nu börjar jag koka. Jag ska ha testat om 2 minuter för MSA Pocket Rocket 2. Så vi får se. 2.03.
Det har ju ändå inte dragit på konsolen för fullt heller. Jag vet inte om någon gör det innan jag testar, men jag vill inte göra det. Nu är vi uppe i 2.18. Så det där med 2 minuter vet jag inte. Det kan inte stämma. 2.30. Fortfarande ingen kokning. Alltså bubblarna. 3.15 nu. Det var väldigt lång tid det tog på. 500 milliliter minuter. Då kommer det alla. Där. 3.30. 3 minuter och 30 sekunder tog det för att koka upp 500 milliliter vatten på MSR Pocket Rocket 2. Så det ska jag skriva upp. Och tid. 500 milliliter. 3.30 minuter. Vet du det? Då ska jag hälla bort det varma vattnet och byta brännare och så återkommer jag. Så, nu är jag tillbaka. Jag har hällt ut varma vattnet. Jag har kylt av kastrullen. För det är ju fel i testet om jag har en varm kastrull och ska köra igång. Då går det säkert fortare att värma upp vattnet. Så den har jag kylt av. Monterar på brännaren på gasoltuben. Sätter på den på där. Sen har jag mött upp 500 ml vatten. Där är kallvatten. Och så häller vi i det. Det var även kallvatten i den förra MSR testet. Som jag sa så har ju den här campingmon en piezotändare. Så att den här behöver ingen tändare. Men jag behöver vara beredd på att starta tiduret som jag nollställt. Så vi drar på gasolen. Här får man dra på lite mer. Sådär. Och så starta. Här på tiduret. Ni har ju skillnaden bara på de här brännarna. De här brännarna. MSR Pocket Rocket 2 var lite skarpare i ljudet. Men den är lite dårare. Och den brinner ganska centrerat under. Den är lite bredare än åka. Vi är redan bubblar i botten och vi är på 39-40 sekunder. Till 45. Så det räcker här. Nu har ni en ljud att köpa. Nu är det bara 1 och 2 minuter nu. Då är det alla. 2.11. Där. 2 minuter och 13 sekunder. 13.59. Så 2.14 skulle jag nog säga. Vi har hur det klickar i kastrullen. Så om man jämför dem med Pocket Rocket 2 så är den här betydligt snabbare. Det är över en minut snabbare. Så klart värt det. Jag ska skriva upp tiden. Och tid. 500 milliliter. 2.14 skriver jag.
Så Poker Troika 2, där hade du 3 och 30. Medan den här är 2 och 14. Så absolut, den här är bättre. Enligt min synpunkt. Så ja, vad säger ni? Var den här värt 407 kronor mot för 600 kronor för Poker Troika 2? Som dessutom var mindre. Dock så är den ju betydligt lättare än den här. Den är 70, 80, 90, 20 gram ungefär. Lättare än Camping Moons 4Flex brännare. Men jag tycker vikten spelar inte så stor roll. Inte på brännan när man har andra lätta produkter med sig. Jag kommer ju såklart ha kvar min Pocket Rocket 2, men det här kommer nog vara den som jag kommer börja använda framöver. Så gillar du det här testet och har någon frågor om brännarna eller så, ställ dem i kommentarsfältet nedan så ska jag försöka besvara. Men nu ska jag återgå och städa upp här och så tackar jag för att du har tittat. Och beklagar att det har dröjt så länge, men jag har en influensa som jag har haft i över en och en halv månad nu som inte vill ge sig. Så idag klockan 1 ska jag till läkaren igen. Får vi se vad jag har. För det börjar vara väldigt jobbigt att hosta om nätterna, ha ont i lungorna, rinner i näsan. Så ja, då får vi göra nya prov och se vad det är jag har drabbats av. Men jag tackar för att du har tittat här den här gången och så hoppas jag att vi ses snart igen. Som sagt, har du frågor eller någonting, ställ dem i kommentarsfältet nedan. Och tumma upp avsnitten och snälla prenumerera om du inte gör det. Det hjälper kanalen. Det är ju dock för jag gör mina videor. Ha det bäst så länge. Hej då!